100% Ukraina. Kolla! Där är supercute alltså. En färg av varje. Inkludering, hushi, we don't care. Oj vad fin. Oj, okej. Den här. Ah, it's giving crusty ass. Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag har köpt allting ifrån det nya Glam of Sweden Pro. Jag har sett massor av människor testa det här på TikTok. Och Glam of Sweden som ni vet är det här superbilliga sminkmärket som finns på så. Jag vet inte. Här är det Citygross, jag funderar på vad det är mer. Men det finns på massa ställen. GKs bland annat. Och de har släppt ett nytt line som heter Glam of Sweden Pro. Det här är fortfarande väldigt, väldigt billiga produkter. Men de är betydligt dyrare än sina kompisar. Och jag såg som sagt så många på TikTok testa det här. Och jag bara... Oh my goodness. Så jag beställde hem allting på en gång. Och idag tänkte jag att vi skulle testa. Det finns ett gäng penslar. Det är verktygen som vi kommer använda idag. De har två stycken ögonskuggspaletter. Jag kommer använda en eller båda. Vi får se. De har släppt de lite så här dupes på Charlotte Tilbury's Wands. De har släppt mascaror, eyeliner, brow gel, lip oil. Jag tror att det fanns lip plumpers också, men de var slut när jag beställde, och ett puder. Så egentligen allting du behöver för din sminkning förutom rena och skära complexion produkter, alltså foundation, concealer och så. Och jag är så himla taggad. Jag köpte det från Glam of Swedens egna hemsida. Jag kan inte svara på om de finns på nätet någon annanstans. Jag har inga reklamlänkar till Glam of Sweden den hemsidan, men om de finns någon annanstans så lämnar jag reklamlänken här nedanför. Jag är så taggad. Så jag tänker att vi tillsammans hoppar in i den här videon. Medan jag öppnar de här, oj, medan jag öppnar de här penslarna, oj. Åh, vad bra ändå, man kunde liksom få upp dem ordentligt. Så tänkte jag bara säga det att jag har gjort många Glam of Sweden videor på mina kanaler. Inte bara YouTube men också TikTok och Instagram och så. Och följer ni mig inte på både TikTok och Instagram så borde ni definitivt, oj oj oj, nu åkte en pensel åt helvete. Åh, de här ser faktiskt jättefina ut. I'm a little bit shocked om jag ska vara ärlig. Och jag tycker i alla fall att det är så roligt att testa så här billigt smink. Jag hoppas att ni gillar adventskalendersäsongen. Jag vet att det är helt sjukt mycket galna videor på kanalen just nu. Men jag är ändå, vad heter det, taggad och glad att göra lite annan content. Så jag hoppas att ni helt enkelt har tyckt om alla hittills. Det kommer ju mer. Men idag ska vi alltså fokusera på Glam of Sweden Pro. Låt mig öppna de här, de ser jättefina ut. Vi har en stor fluffig pensel. Vi har en mindre fluffig pensel som också går till typ highlighter och blush och sånt. Vi har en kabuki style brush som går till foundation. Vi har två stycken blending brush till ögonskuggor. En större fluffig och en rak fluffig, perfekt. Och sen har vi en mindre pencil brush och en platt. Det här är verkligen ett superkomplett borstkit. Och jag skulle säga att de ser och känns jävligt trevliga. Så jag är taggad på dessa. Jag tror att vi börjar på ögonbrynen. Det här är brow gel. Och alla produkter ifrån Glam of Sweden är veganska. Och de här Glam of Sweden Pro är ju en förlängning av det liksom. Okej, det ser ut som ett klassiskt litet brow gel. Eller wax. Det fanns ju ingen spoolie. Så jag tar lite på en spoolie som jag redan har. Och borstar i mina bryn. Alltså jag måste ju säga då att brynvax börjar jag ju tröttna lite på. Shocker, shocker. Men jag vet inte, jag gillar inte riktigt looken man får av ett brynvax längre. Utan jag börjat köra ett väldigt naturligt bryn med gelé liksom. Alltså vanlig, ni vet, i genomskinlig tub liksom. Det klassiska liksom. Och det funkar ju bra. Men det här känns ju fint, det här vaxet. Det ser ut som att brynet satte sig väldigt fint på det. Men jag gillar helt enkelt ett ganska naturligt bryn. Nu är ju mina bryn väldigt bold, för jag har ju väldigt mycket bryn liksom. Det här är mina egna, de är ofärgade. Det här är vad de ser ut när jag inte orkat plocka dem på några veckor liksom. Och I like them. Vi ska se om ögonbrynen faktiskt håller sig på plats, men det känns som ett jäkligt bra, trevligt bryngelé. Slash vax då. Inga vita prickar. Verkar lägga sig fint mot huden. Ah ja, alltså riktigt vass bryn, vax, den heter brow gel men jag skulle kalla det bryn
vax oavsett, det är vad alla andra formula heter i den här varianten liksom. But I do like it, jag låter dem helt enkelt sitta så ska vi se. Jag ska börja med att prima mitt ansikte lite grann. Det är några timmar sedan jag, vad heter det, gjorde min hudvård och jag kände mig lite torr, så jag primar mig med en ny favoritprodukt som jag snart kommer prata mer om på kanalen. Jag kanske har hjälpt att ta fram den här, men det här är, ni vet hur mycket jag brukade älska Budgies, ni vet, kräm från, alltså deras primer, och den finns ju inte längre, och det kan ha varit så att vi har tagit fram något ännu bättre, men mer om det snart. Alltså jag älskar den. Om ni ser färgen på locket så kanske ni vet vilket märke vi pratar om. Ögonskuggspaletterna är ganska basic. Den här heter någonting Sunset Season. Och sen har vi Metallic Madness. Jag ska ta den här lilla pincetten igen och bryta upp silet. Och plätten. Så här ser alltså den varma. Den här är helt matt. Jag tror att vi kommer att... Alltså det är ju inte skuggorna som luktar illa. Det är ju... själva limmet som håller fast allting. Men wiffy wiffy. Jättesöt i alla fall. Och sen så är det då Metallic Madness som är bara skimmerskuggor. Oj. Det har åkt runt lite. Jättesöt också faktiskt. Rolig kombination. Alltså paletterna känns verkligen lyxiga. Jag slänger iväg de här. Lyxiga eller så. Wow. Alltså de känns ganska billiga. Det tycker inte jag. Jag får inte riktigt samma vibe om att allt annat känns billigt. Men de här känns billiga. Men jag tänker att vi helt enkelt testar och ser. Jag tror inte det här kommer vara något liksom helt galet. Men för dem, jag vet inte, jag gissar nu. Det står säkert i bild här vid redigering. Att jag kanske betalade runt 70-100 lappen. Och det är ju ett väldigt bra pris för ögonskuggor. Jag lägger lite ögonskuggsbas som alltid när jag testar ögonskuggor. Eller när jag alltid gör smink. Videor punkt. Eller när jag sminkar mig helt enkelt. Och jag applicerar med den... platta penseln. Gud vad jag önskar att de hade släppt en svamp också. Då hade det här penselkittet varit komplett. Den här platta känns ju bra i alla fall. De är väldigt lätta och lite så här flimsig. Men om formen är bra och kvaliteten är där på det sättet ni vet att borsthåren och sånt sitter där de ska. Då är ju det här väldigt, väldigt svårslaget skulle jag säga. Jag gillar verkligen formen på ögonskuggs, alltså den platta delen också. Nu får jag ju då ta, måste ju ta bort överflödet med något och jag har ju ingen svamp så jag tar foundation borsten. Det gör ingenting att den får lite produkt på sig. Men det är helt enkelt för att jobba in den ögonskuggsbasen och få bort allt överflöd. Jag vill alltid ta mycket och det är för att jag vill att allt ska vara helt täckt i ögonskuggsbas. Annars är det väldigt, väldigt lätt att den blir flammig. Jag kan säga det att den här är ganska stickig. Hårstråna är ganska, de är inte så bekväma. Jag hade inte det problemet med den lilla. Men den här liksom, det är som plaststrån som hugger mig, men finishen verkar ändå bra. Jag vill också säga det att brynen har redan börjat lägga sig lite, ser ni det? Alltså den var ju mer uppborstade förut, så jag vet inte vad jag tycker om det här brynvaxet heller, ärligt talat. Det beror på om de går att trycka fast när den liksom har stelnat lite. Alltså när den inte är så klibbig längre. Men de har liksom redan lagt sig lite. Och jag är inte så varm än, jag är lite svettig men inte liksom, inte vid brynen ännu. Så jag vet inte riktigt. Jag börjar med den stora fluffiga och den här, jag tar den två ljusaste bruna tror jag. Och trycker fast i min globlinje. Ändå pigmenterar det. Alltså en bra ögonskugge eller en bra ögonskuggsbas kan ju få även de sämsta ögonskuggorna att se helt okej ut. Jag säger inte att de här är dåliga än, men de är ju väldigt pudriga kan jag säga. Och det kan ju vara lite svårt att jobba med ibland, för det är så att pigmentet riskerar ju liksom bli lite fläckigt. Jag upplever ingenting på de här ljusa skuggorna än att de är fläckiga, men... Väldigt fina transition shades, alltså inte super pigmenterade men ändå så att de syns på min pale ass. Jag vill också säga att man ser att den här är väldigt billig, inte bara av, du vet, plasten och typ så. Utan skuggorna är liksom som lite snett intryckta och du vet lite sådär. Jag tar en lite mindre blending brush och sen så går jag in i den här bruna här nere. Jag tror inte de har några direkta namn. Vi ska se om den här har något. Pigmentering, ja inte mycket du. Jag tror jag också går in i den mörkaste. Jag blandar de här två lite grann. Hej vilt. Och så jag ska bara se här vad skillnaden blir. Ja, inte mycket. Jag tror vi bara får ta den mörka. Och så lägger jag den i ytterkant.
och in då i den där förra liksom skuggan. Och jag vill säga det nu att nu har jag ju typ satt ögonskuggsbasen lite, så det här blir lite mer sann representation hur den kommer se ut när ni faktiskt bländar den på ögat. Ja. Den är inte alls lika mörk på mitt öga som den är i pennan. Den ger ju inte alls samma pigment, men vill man ha någonting jävligt mjukt, jag byter pensel till den första. Vill man ha någonting jävligt mjukt och passa till vardag och så, absolut. Alltså det är ju liksom inga, det är absolut ingen katastrof. Och det är ju som sagt, och tror man kan ju inte jämföra såna här typ av utan skuggor med 500 kronors skuggor liksom. It's not really fair. But it's cute. Tycker ni inte? Jag skulle vilja ha lite mer värme, men de här är inte så varma. Skimrarna, så jag tror jag kanske lägger skimrarna först och så får vi se. Jag börjar applicera några med fingret, vilket ska jag använda? Jag har ju lite grått på mig, men de här är ganska varma. Alla skuggor i den andra är ganska varma. Så frågan är om jag ska ta, jag kanske tar den här, testar jag. Oj. Pretty. Åh. Oj, vad fin. Kolla. That is super cute alltså. Alltså jättesött. Jättefin färg, okej. Okay. Så jag vill ha en till i alla fall så vi får en lite mer jämn representation. Jag torkar av fingret bara lite på min lilla handduk. Sen tror jag att jag tar den här bredvid då. Som är lite typ, jag vet inte. Roströ, oj, oj, oj. Jajamän. Ja, den här kan jag säga direkt att den här är värd. Den lilla lappen. Det är inte en stor prislapp, men ack så jävla fina. Det är lättare att göra riktigt fina billiga skimmerskuggor. Det är svårt att göra riktigt billiga matta skuggor. Men jättefin. Jag tror att jag tar, eftersom jag nu tyvärr har kladdat ner den här, undrar om jag bara ska torka av den lite. Så vi kan använda den platta penseln. Även att se om den går att lägga av lite, eller lägga av med lite. Så vi kan lägga på lite ögonskugga med. Nu kommer den här vara då lite, lite fuktig, men that's fine. Jag tror att jag börjar med, jag tror att jag tar den här. Och lite av den här bredvid. Jag blandar de här lite. Oh, nu cocktailar vi. Oj. Dra åt skogen. Okej, den här kan jag verkligen säga. Jättefin. Vill ni ha bra, billiga skimmerskuggor? Kolla. Look at my lids. That's beautiful. Alltså det där är så fint. Kolla bara. De är jättefina. Superpigmenterade. Jätte, jätte, jättefin formula. Oj, oj, oj. Iski, boy, iski. Okej, spontant. De matta kan ni nog skippa. De är inte dåliga. De är väldigt billiga. De funkar. Men jag hade kanske skippat den. Det finns många väldigt bra matta skuggor. De här däremot. Ska vi swatcha några andra bara för skojs skull på handen? Kolla. Se om vi kan få lite fokus. Nu plingar min dator. Kolla. Förvånansvärt lite fallout också under ögonen. De skimriga är jättefina. De där kommer sälja slut dundersnabbt tror jag. Super, super fin. Oh wow. Vi ska gå vidare. Var är det en eyeliner här? Är det här en eyeliner? En eyeliner pen. Och jag bara gissar att den här är black. Jajamän, det står att den är det. Så vi ska såklart göra en liten eyeliner. Ni vet att jag älskar eyeliner. Jag tycker att det är the most classy of the classy. Jag har förstått det som att det är inga andra generationer nu förutom millennials som använder eyeliner med vinge längre. Och då känner jag bara, what? Eyeliner med vinge är ju det snyggaste på alla hela världen. Och damn, that is huge. That's what she said. Okej, vi ska se om den här är något att ha, hörni. Jag älskar i alla fall eyeliner. Har den ju pigmenterad i alla fall? Vi fyller i hela vägen ner till fransroten, hörni. Så att vi inte får ett glapp mellan fransarna när mascaran är på sen. Och själva eyelinern. Och sen fyller jag i det här lilla hålet då. Den är väldigt, väldigt matt kan jag säga. Men den är väldigt krämig att jobba med. Jag älskar inte sådana här typer av tippar. För efter en stund så brukar den här lilla tippen, jag ska se här om ni kan se, då brukar den här lilla tippen liksom böja sig lite. Men när de är helt nya så brukar det vara lunch. Oj, den är jättefin ny. Så jag drar ut och sen lägger jag pennan och drar in.
Och sen fyller jag, alltså jag vet inte varför man gör olika saker på olika ögon, men sen fyller jag liksom i hela vägen ner till fransroten och gör randen. Jag gör liksom inte samma på de två ögonen. Och det är väl för att min, det ena är min dominanta sida och den andra är inte det. Den andra blev lite längre, så då gör den här lite längre. Jag tror inte, och det säger jag av erfarenhet och inte erfarenhet av just den här pennan, att den här pennan kommer att vara svinbra svinlänge. På grund av att det är, istället för hårstrån så är det den här lilla skumgummi liksom grejen. Och det är inte, det är inte någonting dåligt, det är bara det att det bara tar en liten tops. Ja, jag slickar på topsen, jag är bara människa. Jag hade världens lilla lilla jakt där, så. Det var nog kanske inte det. Jag vet inte om det blev något svart, men det känns bättre. Nej, men jag, det är, jag vet inte vad jag skulle säga för att jag blev distraherad av att jag slickade på topsen. Men, väldigt trevlig eyelinerpenna. För den prislappen så tror jag definitivt att det är värt det. Perfekt sak att börja med. Jättepigmenterad, väldigt, väldigt matt om man gillar det. Och jag gillar det. Ni kan se här också nu att ögonbrynet har lagt sig ner igen. Så antingen, det finns två stycken saker och problemet är densamma som kan ha hänt. Antingen har man tagit för lite vax eller så har man tagit för mycket vax. Förstår ni vad jag menar? På de här, när de åker ner. Alltså antingen finns det inte tillräckligt mycket vax för att hålla upp ögonbrynen, eller så har man tagit för mycket så att det blir tungt och brynen åker ner. Nu lägger jag i, alltså det är så lite produkt så ni fattar inte ens. Men jag lägger i lite lite till och ser om de håller uppe bättre. Det här ögonbrynet verkar ha hållit uppe lite lite bättre. Så kan jag ha tagit lite mer där eller lite mindre, det får vi snart se. Jag kan inte ju lägga på mindre liksom när det redan är pålagt. Mascaror har vi hörni, vi har två stycken mascaror. Och de ser väldigt annorlunda ut. Vi har Hyper Volume och Hyper Length. Och jag tänker att vi testar båda på varsitt öga och se om vi kan se någon skillnad. Nu kommer det vara väldigt svårt för er att se ett jävla skit för att jag har eyeliner på mig. Och så långa fransar har liksom inte jag naturligt. Även om jag har fått så sjukt fina fransar efter att jag började med fransserumet ifrån X-Lash. Och då vill jag bara på, alltså inte för att jag har med det här att göra, men missförstå mig inte, det är X-Lash sensitive och inte det vanliga. Och ja, det har funkat som jävla, jag vet inte, aldrig funkat så bra ett fransserum i mitt liv. Och mina fransar har blivit enormt långa. So I'm very excited about it. Men oavsett så är ju liksom, man har ju bara den genpoolen man har. Och mina fransar blir bara så långa. Låt oss se då. Det här är Hyper Volume. Oh jävlar. Vilken wand. Den ser ut som KVD Vegan Beauty eller? Deras wand är så jävla stor. Jävlar vad parfymerad som mascara. Jag kan säga direkt att om ni brukar vara känsliga i ögonen så kommer den här nog inte vara för er, för att hälla parfymerade. Och det här är då Length. Den är också ganska stor, men den har en inte lika tjock wand. Okej, ska vi böja fransarna först, tycker jag. Världens bästa fransböjare, det här är Shiseidos fransböjare. Jag böjer vid roten. Jag bara lite, var försiktig med mina fransar. Och sen böjer jag några gånger till lite längre ut. Hela vägen vid roten. Lite längre ut. Och precis längst ut. Jag har lite finare fransar på den här sidan. Eller i den här sidan. Så sover jag. Ja, skitsamma. På den sidan som jag inte, jag kan ju titta. På den sidan som jag inte sover på. De här är lite finare än de här fransarna. För att jag sover ner i kudden med den där. Okej, jag kör alltså längst på den här sidan. Jag kan säga det. Helvete vad mycket parfym i den här mascaran. Alltså jag brukar inte vara kinkig, men jag känner typ ångorna. Än så länge i alla fall så verkar jag få väldigt mycket längd. Inte så mycket curl, utan de är fortfarande ganska raka trots att jag böjde dem. Separera fint. Jättefin mascara förutom hela. Ser ni vad långa? Jättefin längd. Vi ska se, jag kommer lägga ett litet lager till. Jag är ingen, alltså, jag gillar inte att plucka på mascara i 15 miljoner mängder. Det ser bara knäppt ut på mig, tycker jag. Men om jag vill ha mer, då använder jag liksom fransar eller så. Jag vill inte slita så mycket på mina heller. Nu testar vi den andra i alla fall. Den här hette Volume. Och, åh, gud vad mycket parfym det är de här. Herregud. Nej, men så att
väldigt, väldigt känsligt. Alltså om du har väldigt känsliga ögon eller brukar reagera på parfym och smink. Jag tror aldrig att jag har testat en mascara med så mycket parfym i. Det måste jag säga. Jag gillar ju då inte den här borsten. Den är såhär, jag kommer inte åt någonstans. Fast fransarna är fan finare. Måste jag bara säga. Okej, det här är då mascarorna framifrån. Och sen om jag tittar uppåt. Inte jättestor skillnad. Jag skulle gissa att det är samma, alltså samma formula på själva smetet. Alltså själva mascaran. Det är borsten som är skillnaden. Jag kan ju se det ganska enkelt kanske på... Nej, inte helt faktiskt. De är lite olika. De känns väldigt lika att jobba med i alla fall. Jag låter dem här torka lite grann. Och då menar jag verkligen lite grann som typ 30 sekunder. Och jag har redan gjort det på det här ögat. Men jag ger båda chansen att torka ner lite grann. Och sen lägger vi ett litet, litet lager till. Okej, jag lappar på ett litet lager till och ser om de blir spindelben allihopa. Det blir de. Nej, inte så farligt. Den här var faktiskt jättefin, den här mascaran. Den här hade jag använt mer om... den inte var så parfymerad. Ser ni bara? Faktiskt jättefin. Alltså jag vet inte varför jag blir så chockad, men det blir jag faktiskt. Jättefina fransar. Jag hade absolut använt den här mer. Men jag tror, även om inte jag kanske har världens mest känsliga ögon, att om du har linser eller du vet så, då kommer den här upplevas som så jobbig. Och jag, det, folk kanske inte gör det. Jag vet inte, jag kan inte tala för er allihopa, men jag tror verkligen, alltså det är inte ofta jag reagerar på så här stark parfym alltså. Det är oftare som ni skriver så här bara: gud, du sa att den inte doftar så mycket, men jag tycker det. Och det är fine. Jag kan ju bara gå efter mina egna erfarenheter liksom. Men den här är verkligen en woo! Men med det sagt, jag tycker att mina fransar är jättefina. De ser ju inte så långa ut nu för att jag har så bred eyeliner under. Men jag tycker att de är jättefina. Så de får faktiskt tummen upp dem också. Med en liten, liten tillägg att de doftar väldigt mycket. Okej, ögonen blev jävligt fina om jag får säga så. Själv, jag har ett hårstrå här någonstans, jag ser det. Men jag kan inte plocka det. Jag ska plocka det. Men jag springer inte på med foundation eftersom vi inte har någon foundation. Sen ska vi testa krämprodukterna, läppoljorna och setting powderet. Så jag kommer tillbaka strax. På mina kanaler så blandar vi högt och lågt, och bara för att liksom balansera ut Glam of Sweden Pro så har jag testat Forever Sticket ifrån Dior. Det är deras nya foundation stick, det är där jag har på ansiktet. Och jag tror också, det här är typ min nya favoritconcealer, den är svinbra. Det är MAC Studio Radiance, Luminous Lift Concealer. Svinfin. Men vi ska ju då lägga Glam of Sweden produkterna på det här. Och vi ska ju då riva in i de här. De har alltså liquid bronze, liquid blush och liquid highlighter. En färg av varje. Här har vi... inkludering, Gucci, we don't care. Nej, men jag gissar ju att de här kommer vara ganska multifunktionella för många. Men absolut inte alla såklart. Vi ska se om vi kan få bort allt plast innan vi börjar bösa. Den här typen av förpackning har ju gått skitviralt i många år nu. För att Charlotte Tilbury har släppt det en gång i tiden. De här jävla små applikatorerna. Det är ju inte det mest... vill ni se? Wow! Det är inte det mest hygieniska och det är inte heller det mest smidiga. Det är faktiskt en ganska obalanserad... oh, it's giving dark. Det är faktiskt en ganska obalanserad... jag har inte tryckt upp dem mer, jag bara... flyttar runt det här lite mer. Okej, okay, vi börjar blända här. Och kör foundation. Oh, it's giving sheer. Den såg så mörk ut, men den är jätte... vad fan är sheer på svenska då? Den är inte så pigmenterad liksom. Utan den ger väldigt... ser ni vad lätt den bländade ut? Hur som lilla musen i. Åh, vad fan heter den filmen? Ah, skitsamma. Sluta Margareta. Prata om det du ska prata om. Min ADHD-hjärna could never, alltså. Borsten gillar jag. Den blir lite mjukare med tiden, men ibland så sticker ett plasthårstrå rakt in i själen, alltså. Den ser lite smutsig ut. Jag tror att det är för att färgen är lite off. Men ja, alltså den här tror jag att folk kommer att tycka om. Jag vågar inte lägga mer, för jag är rädd att jag ska se mer smutsig ut. Jag vill också säga det att foundation-färgen från Dior, jag tog en neutral färg, men den är ganska varm. Och it's not giving... supersexigt. Okej. Okay. Okej, okay, vi ska se. Den här var mycket ljusare. Den här är också skimrig. Ah, det här är ett skimmerblush. Okej.
Okej. Jag ska. Ska se här. Oj, vad fin. Oj, okej. Den här. Ska ni köpa någonting ifrån Glamour Sweden så är det metallic skuggorna. Och den här blushet, kolla. Jag behöver inte ha någon highlighter till det här. Nu ska jag givetvis ha det. För att jag har ju en. Men wow. Kolla vilken fint blush. Gillar man ett lystrigt blush. Girl. You're gonna love this. Okej. Älskar. Den här kommer användas. Kan jag bara säga. Sen har vi då highlighten, hörni. Okej. It's giving mörk. Kör vi lite mer lyster för all del. Jag känner inte att jag behöver någon mer lyster. På grund utav. Jag måste komma ihåg att stänga av dem här också. Annars squirter de med hela skiten. Ja, men den här lilla. Det här är inte typ av verktyg som jag hade använt egentligen. Till en flytande highlighter. Jag hade föredragit. Vad heter det? En borst. Nej. En. Okej. Jag kan säga att blushet var finare än highlighten. Jag vill använda en svamp, men jag har tvättat alla. Jag tar en liten puff bara för att hjälpa till att blända den, för jag vill verkligen testa grejerna. Men jag hade använt ett finger, en puff, en borste, nej, en svamp. Men alltså, it's still giving alltså. Jättefina. De här skulle jag allihopa använda igen. Jag tror kanske att jag kommer tycka om bronsen lite mer när jag har en liten bättre färgmatch på Dior's nya foundation. Men bra eller? Ser ju väldigt glansig ut. Det kommer vi väl snart att rätta till med lite setting powder. De här, mer än godkänt. Vi har ju då loose setting powder. Jag älskar att man också har skrivit vegan över hela. Men jag gissar ju bara att den här är translucent och därför ska funka på alla. Är det något som jag sällan gillar i budget så är det faktiskt puder. Kommer med en liten puffeluring. Den skiter vi i. Jag har redan. Yes. Fick den med nageln. Den här lilla plastsatarna. Ska se här nu då. Jag tar den här puffen som jag använde förut. Jag gillar också en så. Jag laddar puffen med mycket puder. Sen jobbar ni in dem lite i puffen. Det är då ni får bästa resultat. Dubbelkolla så att ingenting ligger överdrivet under ögonen och så. Jag får nog ta en helt ren pensel tror jag. Som sagt, återigen, det är nu jag hade använt en svamp. Men det har gumman inte köpt någon. Och alla mina är där uppe för jag har tvättat alla mina penslar igår kväll. Som den duktiga lilla råttan jag är. Okej, jag kan säga att jag gillar inte den här highlighten. Den ger glitter. Rouget var helt sinnessjukt fint. Så därför är jag lite besviken på highlighten. Alltså den är inte ful men den är ganska glittrig. Bara så ni vet, jag kan säga det att jag tror inte jag gillar den här Dior foundationen. Det finns säkert en video på kortformat. Till exempel här på YouTube eller Instagram eller TikTok eller något. Och it's not giving. Men pudret, basic ass puder, it works. Det är också translucent. Jag tycker att det var lite mörkt. It's giving crusty ass under mina ögon. Nej, jag tror inte det. Jag måste avsluta med lite spray bara för att verkligen kunna avgöra. Det här är inte en setting spray, det är Fix Plus ifrån MAC. Jag ska bara hålla i min fläkt så att jag inte. Och det är också så för att väcka ansiktet lite grann när man har pudrat det. Annars så ser man verkligen pudrad ut liksom. Jag låter den sjunka in lite grann, men under tiden så kan vi testa läppoljor. Jag har köpt liksom tydligen två stycken utav samma. Så en av de här lägger väl giveaway i något hörn. Men de hade fler färger tror jag. Eller om det bara var lippplumpersen och jag råkade lägga i två lippoils eller något. Men vi testar den här läppoljan i alla fall. Jag hade två av samma, jag kan inte säga exakt vad det var. Det som jag verkligen känner att jag saknar här nu hade varit nice med en läpppenna. Men jag ser till att jag i alla fall inte har någon foundation och så på läpparna. Torkar också av på min lilla mål. Sen kör vi. Kan vi se hur läppoljan är. Läppoljan är från Glam of Swedens vanliga sortiment. Är jättetrevlig.
De är som små med avokado hit och dit. Jag gillar dem jättemycket. Jag absolut hatar applikatorn. Den är jättehård. Jag kommer inte heller upp någon produkt. Ge mig lite då. Ja. Alltså den är ju fin och glansig så. Den luktar inte så gott. Den luktar plastigt. Den är ganska tunn. Men jag skulle säga att det här är ett ganska basic läppglans. Och inte mer faktiskt. Läppoljorna från Glam of Swedens vanliga som kostar så 10 spänn är mycket bättre än de här. Och bäst för applikator och att de luktar lite godare. Men där har ni! Har ni mitt full face of Glam of Sweden Pro. Jag har köpt alla de här sakerna själv. Ni spelar ju egentligen ingen roll, ni vet ju att mina åsikter är mina åsikter. Jag gillade verkligen penslarna, de kan jag rekommendera. Jag gillade verkligen krämprodukterna, möjligtvis inte highlighten, rouget var helt otroligt. Browgelen, ni ser, brunet har lagt sig ner här igen. Så nej. Ögonskuggorna bra, skimriga ögonskuggorna fantastiska. Pudret okej, mascarorna bra om ni inte har känsliga ögon. Jag ser att jag inte heller nu har tagit på några mascara på underfransarna. Så det gör jag direkt, för annars kommer jag bli tokig sen. Jag är ju en mascara på underfransarna kind of lady alltså. Jag kan inte ha mascara och inte ha mascara på underfransarna. Det ser inte ut som att... Och så brukar jag göra lite så här så att de inte blir så långa. Då blir man lite kvart. Nej men mascarorna var sjukt trevliga. Men har du minsta problem med känslighet så kommer parfymen att döda er alltså. Men kan ju vara värt att testa för de är väldigt billiga. Generellt tycker jag att det här är jättekul. Jag ser fram emot vad de kommer testa mer. Och om ni tycker att det här är roligt så testar jag gärna fler gånger i framtiden. Vill ni se mer om Glam of Swedens svinbilliga smink som kostar typ så 10 kronor styck. Så finns det sådana videor här på min kanal. Jag kan försöka komma ihåg att länka dem här nere under videon. Tack så jättemycket för att ni tittade idag. Och sen så syns vi igen, vet ni vad, i min nästa video. Tack så mycket!